Och hydroxylacceleratorn visar att tiden är 10:46. Och vi tänker starta då spelet. Och vet ni vad? Det är dags att spelet är till och det här. Så okej, det spelar play game. Alien Isolation. Continue game. Jag är taggad. Jag kunde spela in väldigt lite tyvärr för PGA skola. Mycket skolmaterial och man är grymt trött när man kommer hem. Man är seg. Men ibland så finns det sådana här hålrum då man känner sig lite pigg. Så varför inte ta vara på de stunderna? Ja just ja, jag var här. That's right. Contact Torrens. Ja, jag hittade någonting. Får se om det finns mer att hitta här. Nu är jag på kyldisken på McDonald's. Nu ska jag ge vårt hamburgare kalla. Och eftersom det är... What? Da-da-da-da. Vad är det här? Vad gör jag? Just det som jag spottar. Åh, kolla, man kan gå ner här. Men hör du? Vad är dit? I choose you. Pikachu. Varför är det lampor här än som det inte tänkt att människor ska vara här? Men du ser det var fint. This whole damn place is falling apart. Hela det här! Flyttar på... Ah, där. Nej, det var ju en trevlig maskin det här. Okej, hur blir man liten? Alltså, hur blir man liten? Kontroll? Nej. Varför funkar inte kontroll? Det funkade sist. Vad funkar inte det? C? Jaha, det är C. Vänta. Va? Vad är det där? Scrap! Wow, nu kan jag ju bygga lite till grejer. Just nu ser ni en livslevande Arvid i sitt naturliga tillstånd. Med håret så fluffigt som det kan bli och... Oj, shit, vad blev? Vad blev? Ja. Åh, människa! Ej, du! Kom igen, hjälp mig! Åh, han är död. Vad sa du till Harald då? Han sprang runt i en cirkel bara. Smart av honom, han hade lite panik så. Måste man väl springa lite grann. Vänta. Det blippar här. Vad är det där? Vad jag tror det var. Eat. Nej. Då går vi vidare. Vi ska försöka göra det lite smidigt och snabbt. Där kan vi inte gå. Där är rött. Och det är ju likpåsar här. It's gotta be the exit up ahead. De är likena i små hundbajspåsar. Japp. All right. Serietidningar, jag ska väl läsa lite kalanka här. Restore power, hur står repora i power? Okej. Okay. Jag bryr mig inte om att jag går på lek. What may this be? Jag kan inte göra något med det. Kraft restore. Vänta. Där uppe, nej, där uppe ska vi nog inte vara. Och där. Här är en öppen dörr. En dörren upp. Okej, det där. Här har vi en sån här. Blip, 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 blip.
Okej, vi börjar kolla vad som är här. Finns någon typ väska jag kan öppna och sen så bara snor jag allting de äger ifrån den väskan. Okej, det spelade ingen roll vart jag gick. Jag känner att jag faktiskt vill utforska så mycket som möjligt av det här spelet, för det är ett fint spel och jag springer in i alla väggar jag kan. Plasma torch? What the heck is a plasma torch? Jag får säga, jag har en plasma torch. Nej, just det där är inte inventory. Inventory är på någon knapp som inte jag kommer ihåg. Jag känner att min svenska är på topp. Oh shit. Oh, kolla här. Nej. Vänta. Vad är det som är oj. Jaha. Han är fuck. Åh, kolla här. Alltså, jag har faktiskt ingen aning om vart jag är på väg. Det är typ så här, jag springer omkring i labyrint och bara, ja men visst, det här duger. Jag är bra på att spela spel, eller hur? Ni berömmer mig för min enorma pubertet. Ja, oh, kolla! IT-tag. Ja. Oh. Tack ska du ha. I think I need this more than you do. Ey, nu har jag typ ett vapen här. Som jag kan puncha folk med. Så det här är alltså en sån här laser tag, plasma cutter eller vad de sa att det var. Förlåt, men helt ärligt, vart tusan är det som ska vara läskigt med det här rummet? Aha, oj. Vänta. Finns det en spegel? För om det finns det. Eller är det upp och ner? Jag kanske... Wait! Ted to us. Okej, det där sög ju. Man kanske ändå behöver en spegel eller någonting. Jag behöver nog en spegel eller någonting. Lied. Wait, slide to us. Waits. Ja, det är kanske någon som heter Waits. Dang. Jag gillar att jag går över lik som att jag inte bryr mig ett skit om dem. Which I don't do, obviously. Fel håll. Hitat? Nej, jag skulle hitat. Kanske var det hit. Oj. Nej, just det var här borta. Plasma torch, men jag hade väl en plasma torch. Alltså Alfons Åberg också. Ja. Oh. Let's find that plasma torch. Om det nu är inne alltså. Oh! Tog jag upp något? Nej, det gjorde jag visst. Okej. Okay. Man kanske ska till... Det här kanske är sånt här special table där man kan tillverka shit. Åh! Oh! What? Jaha. Det var ju bra att man vet att... Okej. Och jag skjuter dig tillbaka som du inte tar dig. Nej, om du inte... Come on! Vem är du då? I'm Ripley. Where'd you come from? Ripley?
Off station. A ship. There's no ships here. There are now. Well, that's good news. Because things are not so good here. Something blew just now. Rocked this whole place. I saw it. Had to do some wait. But lady, that's the least of our problems. Om det är han som är Waits, då han typ så här förrådde han de andra. Something you wouldn't believe. Like what? A killer. You get it? Okay. Okay. What's your name? Axel. Okej, det var inte Axel. Det var inte Waits. I was boarding with two colleagues. EVA. We got separated by the blast. Can you help me find them? Why? Because you seem to know your way around. No, I mean, why? What's in it for me? A place on the ship. What's in it for me? How did I know I can trust you? I need to find comms. I need to contact my ship. This is your lucky day. Jaha. Nej, jag bryr mig inte om vad du säger. Jag bryr mig inte. Låt oss bara gå in hit. Karang. Yeah. Was that you following me back there? Had to keep my distance. Can't take any chances. Vi går in hit. Okej, vi går inte. Stick close to me. What? Hey, don't move. Oh, okay. We're not looking for trouble. Who are you? I'm John. This is Vem är du? Just some assholes. We haven't got time for this. Come on, Jana. We're trying to get to comms. Can you help us? We don't need their help. Don't tell them anything. Look, I've got the elevator working. Jana, let's go, okay? I'm sorry. Good luck. I don't care. I don't want to be with you guys. You're just muffins. What the hell was that about? Why are you so damn aggressive? Everyone's running shit scared. Keep them to their own. Safer that way. Men kan du gå lite snabbare va? This ship of yours is the real McCoy. Alltså det är så start jobbet när man ska... Oh, vänta. Jag ska bara säga lite. Alltså när... Nej, jag säger det sen. Bang. Det är så sjukt jobbigt när man när de går, då ska man alltid gå i kapp dem på typ 3 sekunder, så måste man stå och vänta på dem. Need a special touch. Hon stirrar på dem och bara, oh, I wish I had what those two had. Oh, I don't have that. vad sa du? Oh. Refrigerate ship. I'd appreciate it if you told me what the hell was going on right now. Listen, darling. When we get to the ship, we can kick back, braid each other's hair, and chat all you want. Yeah, when we get to my ship, I need to know what's going on right fucking now. Fine. Like I said, there's a killer. A killer? What does that even mean? I ain't seen it, but it's here. Picking us off one by one. What are you saying? A psycho? A person? No, something else. A monster. Oh, sensor. Ja, oh, vart... Alltså, jag måste seriöst hitta vart tusen det var man... Vart är min... Men need to move this way. Get down. This is bullshit, man. You should be looking for a way off. Are you crazy? There's no way off. At least we're safe down here. For how long? Vad var jag sa? What if they come? Jag glömde bort. Just det, hur var jag den där är? Inventory. Är det i eller? Nej, det är fortfarande inte i. Jag tror att jag testar 3 gånger nu.
tusen gör det så här för? Trouble. We'll have to go random. Follow me. We'll have to go random. Men hallå, kom igen då. Men, ah! Friends of yours? I've had run-ins with those guys. Jag måste gå upp i stjärten på dig. They don't like strangers. Even nice guys like me. I'm shocked. I'm pulling your chain, darling. You want to go and say hello? It's your funeral. Those guns aren't for show. Someone should be doing something. They are. It's called surviving. Everyone's turning on each other. The fear, it makes people crazy. I've noticed. Oh, jag är ute. You've been living here? What can I say? My butler's on holiday. Grab what you need. You don't know when you'll get another chance. Okay, grab what I need. You know, I've been down here for a week now, waiting for a ship. Waiting for you, I guess. Okej, jag ska. Flashlight. Pick up flashlight. Varför var det så farligt när man tog på sig den? Just be careful not to flash it around. We don't want to get caught. Let's go. Vad säger? Ah, okej. Jaha, jag har för lite batterier inne. Vet du vad jag ska göra så här? Sen när jag kommer till dig sen. Men här måste jag nog faktiskt ta och avsluta, så det var kul att spela. Vi ses väl möjligtvis på fredag. Jag vet inte riktigt, jag pratar bara i sömnen just nu. Så vi syns och ha det bra. Hej då.